God morgon alla glada och välkomna till ett nytt avsnitt av Vi bygger upp Newcrest som heter Jada flyttar till Newcrest. Men nu ska ni höra. Det är ju stillbilder, tänker ni. Ja, för jag spelade in, trodde jag, och byggde och byggde och byggde det här skalet av det här fina huset och ett badrum i det här fina huset. Men jag hade bara tryckt på att ta en liten screenshot. Jag hade inte spelat in. Och den här byggde jag för flera veckor sedan. Och jag blev så irriterad på mig själv. För jag hade verkligen, tyckte jag, byggt ett jättefint badrum. Kolla! Är det inte snyggt? Det tyckte jag i alla fall. Med en liten plattform där bakom badkaret där man kunde ha blommor och ljus. Värsta romantiska badrummet, tyckte jag. Så jag blev så besviken när jag inte hade med det i byggprocessen att jag bara lät det vara. Urlänge. Men sen så tänkte jag, nej, nu skärper du dig. Och så bygger du vidare. För det är så få tomter kvar här i Newcrest nu att jag ville bli klar med den här Vi bygger upp Newcrest-serien. Så då valde jag att fortsätta. Och vi tar det lite pö om pö. Nu lyckades jag i alla fall trycka på att spela in. Eller hur? Mm-mm. Det gjorde jag. Och så får det vara. Det här är en sån här lite Jack and Jill badrum. Där man kan komma in till badrummet från två olika håll. Och det gjorde jag. För att först så tänkte jag mig att det skulle vara en sån här riktigt stor lyxig bostad där det skulle bo två stycken systrar av äldre modell. Men sen ångrade jag mig. För att utanför så ser vi Jada. Men Jada, hon har en man och hon har en son. Och de är fortfarande kvar i Oasis Springs och håller på och packar ihop det sista. Jada har nämligen fått jobb här i Newcrest och de har bestämt sig för att flytta hit. Så hon fixar och trixar med huset innan sonen och mannen kommer. Och nu är vi ju då inne i sonens sovrum. Den här sonen har en stor dröm. Han vill bli veterinär. För djur är absolut det bästa han vet. Och så gillar han natur och grönt. Så Jada går all in. Ja, det här är mycket turkost också. Men det här är det som hennes son gillar. Den här gamla skrivbänken tänkte jag säga. Skrivbordet heter det. Jag har nog inte vaknat riktigt än. Det här skrivbordet är ju en släktklenod, förstår ni. Från Jadas mormor. Och Jadas son är så duktig på att hålla reda på saker och noggrann. Och en väldigt stillsam, tankfull pojke. Inte för att pojkar inte skulle kunna vara det, jag menar. Ja, men han är det. En mycket försiktig ung man som gillar gamla saker, natur och djur. Så ja, här ska han få bo. En liten vattenflaska. Det här är ju ett kit som jag tycker mycket om. Det här prylkittet som kom med glasögon och kepsar och allt möjligt. Men nu lägger vi upp en sån här pop-up-bok. Jag undrar, kan man bli för gammal för pop-up-böcker? Nej, jag tror inte det. Jag kan i alla fall inte bli det. Jag är som sagt, ja, i år fyller jag 50 och jag tycker fortfarande om böcker med luckor och sådana böcker där sidorna poppar upp när man öppnar dem. Jag tycker det är mysigt. Och här hittar jag dem, de där hörlurarna som jag vill sätta där på skrivbordet till Jadas son. Ja, jag vill ju sätta någonting annat där uppe på själva nattduksbordet.
Och då får boken ligga där lite innäslad under nattduksbordet istället. Men det gör inget. Och så tar jag den här söta lilla nattlampan ifrån varulvspaketet. Med en måne och en stjärna som svävar ovanför. Mycket gulligt tycker jag. Och sen, vad letade vi reda på sen? Men jag vill ju ha någon sorts leklåda. Ja, leksakslåda. Den kan vi ha. Då kanske det blir lite trångt just där. Om vi sätter den här bredvid dörren då. Ja, så flyttar vi på dörren lite. Ja då, det funkar fint. Några sorters leksaker kan han ju ha. Jag vet ju att det finns ett sånt där doktorsätt som är leksaker. Då kan vi ju leka att det finns ett sånt som är veterinärsätt också. Vi leker att det finns det. Och så vill jag att han ska få ha ett gosedjur. Och den där finns ju som blåsöt färg. Den där enhörningen. Mm. Och så gardiner. Ja, de här gardinerna är jag fasligt förtjust i. Från high school-paketet. Och så gillar jag de som är från paranormal-paketet. De två gardinerna är mina favoriter. Och så behöver han ha en lampa. Den är också ifrån high school-paketet. Det som är jobbigt här, det är ju att det är såna där jättehöga väggar. Men det här huset ska liksom ha lite mer en sån där lyxig känsla. När det nu är i det finare området av Newcrest, tycker jag. Så därför blir det såna här höga väggar. Och nu sätter vi upp olika djurposters. På olika hundraser och kattraser och anatomi och allt möjligt sånt. För det är ju det han gillar. Det är ju så han vill ha det när han vill bli veterinär. Och så ska vi sätta dit den där snyggaste klockan också. Men sen, gott folk, så är den här videon slut. För idag måste jag åka tidigare till jobbet. Så det blir bara sovrummet till Jadas son som blir färdigt just nu. Och så får vi se om resten av huset kommer i helgen kanske. Och vet ni vad? Idag är det fredag. Hipp hipp hurra! Ha en underbar början på helgen nu allesammans. Så ses vi imorgon igen.